Det går, det går. Låter bra. Lite... Aha, okej. Okay. Mycket bra. Öppet, öppet. Klara sol. Bättre. Och gå in. Bra. Styr! Mycket bra. Bra. Jaha. Så. Alltså. Bra. Ja. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är i alla fall huvudklang. Huvudklang där. Jaha. Bra. Resonans. Ja. Ja då. Ja. Snyggt.